Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nika Agrian. Ändring i procent som jag ska gå igenom. Till exempel, jag använder den här gammalt pris, gammalt värde. Eller vad heter det? Gammalt pris, gammalt värde. Det är de som jag använder. Eller priset eller värdet från början. Okay? Jag brukar använda dem. Det här är ju värde från början. Sen jag använder nytt pris, nytt värde, alltså det nya värdet då. Dessa är jätteviktigt för dig att lära skillnaden mellan dessa två begrepp då. Till exempel, går du till en affär så säger du att då säger de. Okay. Så ser du i den där gula vita lappen först att det är till exempel en vara eller ett plagg. Klädesplagg som du gillar kostade från början 3500. Den är jättefin jacka kanske till exempel. Och du ville verkligen det. Men nu, det är sommar, det är ingen som köper jackor nu. Så de vill rea ut den. Så de sa att okej, du kan få köpa den till, vad heter det? 1 och 5. 1500. Så oj, sa du, oj vad bra. Men någon frågar hur många procent tror du? Har du fått den? Rea. Och du måste räkna det. Hur räknar man det? Det kan man räkna på det här sättet. Man tar. Så vi tittar på procenttalet fortfarande. Så tar du skillnaden. Dividerar med gammalt värde eller värdet från början. Så om jag skulle ta skillnaden mellan dessa så får jag 2000. Skillnaden mellan dem är ju 2000. Dividera med 3500. Så om jag skulle räkna den så får jag 20 av 35. 20 dividerat med 35. Så ser jag att det är, fick jag rabatten för cirka, så får jag 0,57. Så det är ju, med multiplicerar det med 100 så får vi 57%. Så den här, de har reat ut det på 57%. Men ibland, det finns varor som kan hända att det blir dyrare istället. Eller det kan, till exempel i en kommun, till exempel Jönköping, de säger att Jönköping växer så mycket. Så till exempel 2019 har Jönköping 65 550 invånare. Okay. Och sen 2020, den har ökat med till 70 000 till exempel. Det är inte riktiga siffror nu. Så vi frågar hur många procent har den ökat? Så detsamma där också. Vi måste ta skillnaden, så procenttalet. Eller förändringen, jag brukar skriva den här som förändringen. Så får jag 70 000, subtraherar med 65 550, vad blir det då? 450 i alla fall, och sen 4 000.
4450 dividerar med 65550. Som vi kan se. Dividerar vi med 65550. Alltså 4450 dividerat. Så fick jag den här 0,067, men det är ju 8, skriver jag där. Så om jag multiplicerar den här med 100 så får jag 6,8% ökning. Och det är ganska stort faktiskt. Men som sagt, så är det ju. Okay? Så det spelar ingen roll om den sänks, alltså rea. Du tar bara skillnaden, dividerar med det gamla. Och även när den har ökat, då tar du också skillnaden, dividerar med det gamla. Inget annat sätt. Okej, om du är klart med den så går du till sidan 87. Och du gör det 2016 till 2020. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.